Man ser tvååringar som ser ut som spädbarn och inte kan gå, inte då på grund av att de har någon funktionsnedsättning, utan för att man är lider av någon form av undernäring och inte har fått tillräcklig stimulans också på olika sätt. Inte kunna utvecklas kognitivt på det sätt som barn ska göra. De vet ju, bilderna kommer från Röda Korset själva. Och när vi träffar dem här i Peking så berättar de att de i en av byarna mötte den här pojken. Jag trodde att det var en fyraåring som jag träffade och var beredd att nästan gå fram och leka till ett utlekar. Men pappan då berättade att det här var då en tioåring. Och det är klart att då griper det tag i en. Nordkorea drabbades så sent som i somras av översvämningar som gjorde att minst 25 000 människor förlorade sina hem. I en av byarna berättade nu den här mannen att bara 25% av årets skörd gått att rädda. Han visar oss majs som inte ens ser ut som riktig majs. Den är väldigt, väldigt liten och det är få korn som överhuvudtaget har mognat. Den är fortfarande fuktig. Det är upprepade naturkatastrofer tillsammans med ett ineffektivt jordbruk som gjort att situationen enligt Röda Korset bara blivit värre och värre de senaste åren. Nej, det är en kronisk situation som går ut, för sen kan man säkert hitta olika sektorer där du har utveckling av olika slag. Men den totala humanitära situationen, det är en nedåtgående situation. Nordkorea med sina välkända jätteparader är ju ett av världens mest slutna länder. Men Röda Korset tycker ändå att de den här gången kunde besöka, intervjua och även filma de drabbade människorna på ett friare sätt än vid tidigare besök. Och de säger att hjälpen måste fram även om de politiska spänningarna mellan Nordkorea och omvärlden finns kvar. Vi förhåller oss ju inte till de politiska situationen, men jag känner att det är helt omöjligt att ha varit där och sett hur den humanitära situationen ser ut och säga att vi ska inte vara där, vi ska inte göra någonting.